Hej puss och mas. Oj, jag måste ha det här. Hej puss och mas och välkomna till min kanal. Idag så tänkte jag faktiskt vlogga. Jag vet att det är lite mycket vlogg nu, men jag vet, alltså, jag själv älskar att titta på vloggar och vlogg. Alltså, jag älskar att vlogga. Och jag tycker att det är kul att se vad folk gör och sånt. Så jag tänkte att det kommer bli väldigt mycket vloggar, men också lite videos. Det kommer komma upp slidevideos, det lovar jag er. Men inte just nu, för alltså jag har lim, den blir till slut. Jag ska försöka leta efter nya lim. Det är bara att jag hittade så bra lim på bokhandeln. Men jag tror att jag har blivit slut, för jag tror att alla har köpt det. Och mitt rakkläder är slut. Och det är bara limsväska jag har och kuttar lite lim. Och jag har inget rakkläder hemma eller någonting. Så jag måste köpa rakkläder och jag måste hitta nytt lim. Och sen tänkte jag, alltså jag har hittat typ inte så mycket slime-videos längre. Jo, jag har två slime-videos. Men sen typ har jag inte mer. Och alltså det kommer komma upp sminkvideos och självklart. Ja, jag kanske ska göra sminkvideo imorgon. Vi får se. Men ja, det kommer komma upp väldigt mycket vloggar nu. Men hoppas att det är okej. För jag kommer bli taggad på det här. Jag kanske kommer köra en vloggmånad. Och ja, jag vet att det är några av er som vill att jag ska göra mer vloggar. Och kanske några som inte vill. Men de flesta har jag sett vill att jag ska göra mer vloggar. För jag sa ju såhär, gilla. Alltså i min första vlogg, alltså jag vloggade typ när jag skulle gratta min moster. Så fick jag ganska många likes. För jag sa, gilla den här videon om ni vill ha mer vloggar. Och den fick ganska många likes. Och sen så fick jag även några kommentarer. Eller en kommentar där det stod, eller, ja, jag brukar få några kommentarer som mer vloggar. Och sånt, så jag tror att ni uppskattar vloggarna. Eller jag uppskattar vloggarna. Och jag hoppas också att ni gör det. Så det kommer bli en vlogg. Och jag är ute i en park som ni kan se. Jag är i Hässelby strand. Och jag är lite här. Jag är här med några. Jag är här med mamma, min lillebror, morfar och Eva. Alltså morfars fru. Och sen så är det någon arbetskamrat eller en gammal arbetskamrat. Det är mamma som är här med hans son. Så ja, vi är här i parken faktiskt. Och så har vi lite besökt av alla måsar. Jag vet inte om ni ser dem. Jag vet inte om det är måsar. Men ja, det är i alla fall några fåglar som jag är rädda för att jag har. Eller alltså, jag är inte rädd liksom att de ska göra någonting. Men jo, jag är rädd att de ska bajsa i ränna. Men så ja, så vi är här i Hässelby. Vi är här i stråket. Och ja, så jag tänkte vlogga lite. Så hej. Jag kan säga dagens outfit sen om ni vill. Men så, ja, så häng med oss när vi är här i stråket. Okej, så min outfit, det är den här munktröjan. Den är från Kubus. Ja, de är på blå och så är det här lite palmen här på sidan. Jo, här. Och sen så mina skor kommer från Stadium. Vi ser väl märket. Ja, jag vet inte direkt vad märket heter, men jag tror att det är typ någon champ-grej eller sånt. Så här är min jag ska i alla fall ut i bilen.
Ja, de håller på att bygga där borta. Så ja, men ja. Det är jättejobbigt. Men de håller fortfarande på de här jävla fiskmåsen. Jag får panik. Ja. Balkongen hemma hos morfar Eva. Vi gick hem från parken för att det blev kallt och så nu är jag hemma här hos morfar Eva. Vi gick över havet. Så oj. Men så jag vet inte, jag kommer inte vlogga så jättemycket. Men sen ska vi till mormor och sova där, tror jag. Oj, titta, det är massa hål här i väggen. Man kan titta in. Så ja. Här är vårt landställe om ni undrar, så ja. Huset, tomt och här är lillstugan. Så jag vet inte varför jag ville säga det, men jag ska dit nästa vecka. Så ja! I'm so taggad. I'm so excited, kanske. Ja. Jag är här hemma hos mormor. Oj ja, den var inte stängd. Så. Så nu har jag äntligen kommit hem hos mormor. Alltså det var inte skönt att lämna morfar Eva, men vi har ju varit där så länge. Så ja, men nu är jag äntligen här. Woohoo! Så ja, men vi ska bara ha en mysig kväll och ja, så jag tänker faktiskt att jag avslutar vloggen här och nu och hoppas att det var roligt att hänga med på det där. Och ja, mina fladdermöss säger hej då. Jag säger då. Alla säger hej då. Tack så mycket för att ni tittade på den här vloggen, så syns vi nästa vlogg. Hej då, jag älskar er. Glöm inte att ni är bäst. Så ja, så. Ses nästa video. Bye!